Annika, vi träffades inför bokmässan. Ja. Hur blev bokmässan för dig sen? Den blev fantastiskt hektisk, men med båda de innebörderna. Så jag trivdes, men var trött efteråt. Vad var den roligaste upplevelsen där? Det var nog någon av de här ändå monter liksom framförande, få berätta om boken, få respons, träffa tittare, eller vad heter det? Läsare. Ja, jag har lite långt blodsocker. Det var härligt att träffa läsare och lyssnare. Fick du skriva några signeringar och sådär? Jag fick skriva signeringar. Jag skriver fruktansvärt fult, så ni som fick en signering, det står så här. Läs och dansa, det gör alltid jag, men inte nödvändigtvis samtidigt. Berätta, hur förbereder du ett avsnitt av Veckans brott? Jag läser på och funderar och babblar väldigt mycket med redaktören och de andra på redaktionen. Och sen så skriver jag ner någonting på ett manus och så lär jag mig det utantill och sen så kör vi bara. Men du får testa väldigt mycket speciella saker. Nu senast var det olika uniformer. Ja. Vad är det knäppaste du har testat genom åren? Det läskigaste är väl pepparspray. Det var inte så trevligt. Fast det där när du gick genom eld. Ja, men det var ju också lite obehagligt, men ganska häftigt att ha klarat av. Ja. Berätta mer om gå genom eld. Jag var med på en sån här vidareutbildning för poliser och fick känna på hur det kan vara när man hamnar i hetluften. Och det här var att gå genom en molotovcocktail. Jag gör aldrig det på jobbet. Undersökande journalistik, tänker jag. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Ja. Nej, men det är ju jättekul naturligtvis att få vara med och se hur polisen har det. Du raljerade i ditt sommarprat om att du inte skulle prata så mycket om mens, men att det faktiskt behövs prata om mens ibland. Varför är det ett viktigt ämne? Ja, för att alla har det och det är fortfarande inte avdramatiserat. Fortfarande är det ju så att ungdomar tycker att det är jobbigt att prata om och vill smussla med bindor och så vidare. Jag är liksom inte nöjd för man går med sin binda i handen på väg till toaletten varje månad. Inte jag längre, men alla andra. Och hur förbereder du dina fredagssändningar med Lantz i P1? Jag kommer titta på det här, klippa ut om vi sa något fel, låta lyssnarna gissa vad vi sa och så vidare. Nej, jag lyssnar och tittar otroligt mycket på nyheterna och missar Aktuellt ikväll, vilket är en stor förlust. Men jag får kolla på SVT Play sen. Jag vet ju att du gör så mycket research och nästan går in i väggen. Ja, så jag nästan donar om jag inte får mitt luktsalt. Helt sant. Är det någon skillnad för er som har jobbat ett antal år nu med nervositet inför sändningar om ni jämför med i början? Ja, verkligen. Det? Ja, för mig är det det. Jag är liksom inte nervös längre. Nej men så är det väl. Och framförallt så vet man vad det är som är svårt tycker jag och vad jag behöver koncentrera mig på. Liksom. Vissa saker känner jag så att det här klarar jag, det här kommer jag kunna köra lite med ryggmärgen. Men det är de här sakerna jag måste verkligen plugga på och förstå och liksom förbereda mig på. Och det gör det ju i och för sig att det går lite lättare också. Och det är skillnad på radio och tv också. I radio, det kommer du ihåg att när man hade sänt så länge som vi har gjort så var det nästan lite roligt när något blev fel. För att det var ändå då man vaknade till ordentligt och fick liksom rädda situationen. Det är inte riktigt samma i tv, då vill man gärna att det ska bli ungefär som man har tänkt. Ja, förutom att det är trevligt när Leifs telefon ringer ändå mitt i. Eller han avbryter mig när jag ska påannonsera något och sådär. Det är ju ganska, alltså det är ju kul när det händer så. Hur gick det till när du lärde känna Leif? Ja, hur lång tid har du? Lång? Nej, men vi har väl lärt känna varandra under hand när vi har jobbat ihop. Så att det blev egentligen det svaret på den frågan. Alltså jag fick ju jobb, han var ju med och vid audition, så vi var ju flera då som testade för det här jobbet. Och han var med och valde ut mig. Det var ju så att han var väldigt mån om att det skulle vara en erfaren programledare så att det inte blev fånigt. Ja, då fick ta Camilla i alla fall. Ja, då fick ta en riktigt gammal. Yes. Ja. Nej, men de vill väl ha, det är ju ett samhällsprogram och det är liksom ändå det är väl viktigt när det handlar om kriminalfrågor och mord och död och hemskheter att det liksom görs på ett seriöst sätt. Liksom. Och det. Så att det var väl därför de letade efter programledare som hade jobbat med samhällsjournalistik under lång tid innan. Då. Så det var väl därför. Lotta Lundgren berättade att Leif är en väldigt omtänksam vän som erbjudit henne att låna miljoner och sådär. Vad är det snällaste han har gjort mot dig? Ja, nej men han är omtänksam. Han är med och... Han ringer ju på fjällsemestern. Så går Camilla iväg och säger, nu är Leif, säger Camilla. Ja. Frågar hur det går. Har hon åkt ordentligt? Ja, han ringer och hör.
Hallberg, han bjuder stort och generöst.